näthatet mot kvinnor. Killar tycker väl mest att jag inte ska ta plats. Konstigt att just du är så. Nej, jag förstår bara inte varför jag måste överbevisa. Psykisk ohälsa ökar bland unga flickor. Jag känner mig så trött på att vara rädd varje gång jag ska åka hem på kvällen. It could be easy, yeah. Now keep your head up, talk to me. I know it could be easy, yeah. What would the world be if we let it be just fine? What would a smile be if not a tear sometime? För flickan som är trött på att höra att hon inte är stark nog. Flickor kränks, diskrimineras och utsätts för våld och övergrepp. Och ändå finns det makthavare som vill vända utvecklingen tillbaka. Varje dag tvingas närmare 50 000 flickor att gifta sig. En tredjedel av alla flickor i låg- och medelinkomstländer har tvingats ingå i barnäktenskap. Varje dag föder 44 000 tonårsflickor barn. Utöver det föder 5 000 flickor under 15 år barn varje dag. Komplikationer på grund av graviditet och förlossning är den vanligaste dödsorsaken bland tonårsflickor i världen. Var tionde flicka under 20 år har blivit utsatt för sexuellt våld. Varje dag riskerar runt 8 000 flickor att könsstympas. I USA har man beslutat att ta bort allt bistånd till organisationer som förespråkar eller erbjuder abort. I Nigeria kidnappar Boko Haram flickor som går i skolan och tvingar dem att gifta sig eller bli sexslavar. De som lyckas fly och återvända hem förskjuts av sina familjer och tvingas leva utanför samhället. På många platser i Sydostasien tvingas kvinnor och flickor som har mens att bo i boskapsskjul för att de anses vara orena. Över hela världen förekommer att lärare utnyttjar flickor sexuellt i utbyte mot betyg. Över hela världen kränks flickor. I skolan. På stan. På nätet. Och deras kroppar objektifieras. Som inte får bestämma över sin egen kropp. För flickors rätt till trygghet. För flickors rätt till en framtid. För flickors rätt till utbildning. För att flickors framtid är allas framtid. För flickan som ingen ser. För flickor som ingen lyssnar på. Vi måste göra något nu. För så här kan det inte fortsätta.